Allesammans, välkomna till en helt ny video här på andra kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså köra Allsvenskan snack idag och gå igenom min allsvenska fantasy-omgång, alltså omgång 14. Välkomna. Och jag kan säga att den här omgången var riktigt nära att gå rent åt skogen. Vi ser i alla fall mitt lag, eller jag kan sitta kvar så här. Vi ser mitt lag bredvid mig där. Och ja, jag hade Adegbenro som kapten. Han gjorde mål i 95, så det var ju någonting som var väldigt, väldigt positivt för mig. Övriga två anfallare levererade inte alls. Bayern kryssade mot Göteborg där och Edvardsen torska mot Elfsborg där med 3-0 och fick inte in en balja. Larsson gjorde en otroligt fin derbymatch, får 11 pinnar, ett mål och en assist har väl det slagits in på sen en defensiv bonuspoäng också. Matthews valde att köra nu och det gick ju, ja, det gick ju hem ändå, 5 pinnar på han, och sen Milosevic gör ett nickmål och gör det jävligt bra, så 9 poäng där. Sen Sirius, Siriusbacken 7 pinnar, håller nollan mot Varberg. Vittri, ja, släpper in 4 mål med sitt Djurgården. Jas har vi också i Bayern som håller nollan och får lite offensiva bonuspoäng. Och 81 är ju, får också en etta. Jag tycker han borde få en tvåa kanske med hans insatser. Men ja, nu blev det bara en etta på han. Och vi ser min bänk också med Eriksson. Så hade jag var lite så här, ska jag ha Vittri eller ska jag ha Eriksson? För jag trodde det skulle vara en ganska jämn match i derbyt där. Och att det skulle bli något, ja, att något av lagen skulle hålla nollan sådär. Men det blev ju inte fallet. Så Eriksson skulle jag haft in istället för Vittri. Men ja, annars gick ju gnagarna, de som räddade mig mest. Den hade Adegbenro såklart och Diwara glömde jag ju också, men nu riktas ju Diwara till Malmö, vilket jag tycker är skitskumt. Men ja, vi får se lite. Det är ju sista dagen jag spelade in det här. Igår var sista dagen, det kanske har hänt lite värvningar nu. Men Martin Olsson ryktas ju också till Malmö, så Malmö har någon fin vecka här på gång. Och jag tror att de kommer att jogga hem allsvenskan nu. Men ja, så det är, jag vet inte riktigt vad jag ska göra för byten. Vi ser också att jag har 2 byten jag kan göra. Vittri måste ju bort eftersom han har lämnat Djurgården, så han kommer jag ta in mot, jag är lite sugen på Martin Olsson, skadebenägen dock. Annars kommer jag nog att ta in en Kalmar back, vem det blir får vi se. 81 kommer jag fortsätta kvar fast han missar nästa match mot Sirius. Och sen tror jag väl att om jag tar ut, speciellt om jag tar ut Vittri mot en Kalmar back, så kommer jag få mycket in i banken. Så då kanske jag byter ut Nanasi och sådär också, så vi får in någon bättre mittfältare. Hamad fortsätter jag kvar i laget, tycker att han kommer komma in i Örebro snart och göra det bra, så därför jag kvar han har gått ner i pris, vilket är lite B, men det ser helt okej ut. Men jag tycker inte vi ska snacka jättemycket om det som har hänt, för det är någonting jag kommer att ändra här lite. Vi kommer visa lite snabbt vad jag fick för poäng och prata lite kort om det. Jag pratar lite kort om vad jag tycker om omgången allmänt. Eller det behöver vi inte göra i och för sig. Men nu har vi snackat lite om det. Nu ska vi snacka lite om framtiden. Vi ser kommande matcher här på skärmen. Och ja, vad ska jag säga? Det ser lite intressant ut ändå. Det är många matcher jag tror kan sluta bra för mitt lags del. En av dem kanske inte är Malmö-Göteborg, där jag inte har en enda spelare från någon av lagen. Kanske kommer jag ta in någon Malmö-spelare snart, men det är så mycket rotation där. Och jag tror att det kommer bli tufft att hitta någon lösning där. Kalmar-Halmstad kommer ju vara en rolig grej att göra om nu jag lägger in en Kalmar-back. Annars så är det ju inte samma där, jag har ingen spelare därifrån. Degerfors, Häcken, om Diwara lämnar så kommer ju Gallet över, vilket var min plan B hela tiden. Så alternativ då är att jag byter ut Diwara då mot en tredje målvakten i Degerfors som nu blir andra keeper. Så ja, då tjänar jag typ 0,5, för att han lär också vara ganska billig. Så jag tror jag kommer fortsätta på målvaktsspåret i Degerfors. Tror att de kommer att släppa in jävligt mycket mål, men de kommer också rädda mycket bollar mot de här lite bättre lagen som ger en del bonuspoäng. Så jag kommer nog att fortsätta ha billiga målvakter. Tror att det kommer hjälpa mig i längden, med tanke på att då kan jag prestera bättre där ute vid anfallarna och sådär också, och kunna få in lite mer pengar där. Mjällby mot Djurgården, har Eriksson bara nu i Djurgården. Känner väl att man måste ta in någon ny kanske, men Djurgården tror jag kommer att börja tappa lite successivt sådär. Nu tror jag ändå att de kommer vinna båda matcherna mot Mjällby, och att Eriksson kommer vara inblandad i mycket av sånt. Men sen vet jag inte någon annan spelare som kommer att leverera i Djurgården. Det är väldigt svårt att säga. Kanske Jakob Unni Larsson, men nu är han avstängd, så vi får se lite vad jag gör där med Djurgården. Men Eriksson kommer jag ha kvar hela året, så det är liksom inga problem. Sen har vi Bayern Elfsborg. Har inte jättemånga bajare, Selmani och Jas. Det är 2 av 3 liksom. Det är väl inte något att skämmas över. Och Elfsborg har faktiskt ingen spelare alls. Tror att Bayern har stora möjligheter att vinna den matchen. Kanske hålla nollan också nu när
Elfsborg ändå har lite, just det, Bayern också. Båda har Europa-match, det ska bli väldigt kul att se. Och sen ligger också Bayern 3 poäng bakom, tror jag. Så de kan ju gå om dem efter de här. De har ju dubbelmatch mot Elfsborg nu, så de kan ju gå om. Vilket skulle vara kul för deras del. Jag tror att det är väldigt stor chans att det blir så också. Östersund mot Norrköping. Adegbenro har jag där. Annars är det väldigt tomt på den fronten. Sirius AIK är väl där jag har flest spelare. Otieno, Milosevic, Larsson och den här Sirius-backen. Tror väldigt mycket att det kan bli 0-0 den matchen. Men jag kommer ändå att säga att i slutet av någon att AIK vinner den. Men kanske håller nollan, vi får se. Får se vad jag gör där. Kommer förmodligen inte ha Sirius-backen på plan. Men vi får se som sagt. Och sen Örebro mot Varberg, och det har jag ju Hamad och Matthews. Lite synd att jag så många spelare som kör samma match. Man vill ju ha lite mer liksom andra spelare, som kanske en spelare i varje match, om man säger så. Så det blir kanske lite jobbigt på det. Djurgården-Arkon-matchen var ju också så att jag hade 5 stycken spelare, så jag var tvungen att bänka någon, och i slutet av dagen så blev det Eriksson. Så lite jobbigt att ha sådär många spelare på en match. Men ja, ändå så är jag ganska nöjd med laget. Ändringar har jag sagt lite. Jag tänker mittfältare ska ut nu när Vittri ska bort. Så jag kommer nog göra 2 byten. Kanske bara ta ut Vittri och få se lite. Men då får ni jättegärna kommentera om Diwara går nu till Malmö. Om han förvandlas till en Malmö-spelare då. För det hade ju inte heller suttit helt fel. Nu vet ju att Johan Dahlin kommer vara före han. Att Diwara går in som andra keeper. Men man kanske ska köra på Malmö målvakter. Vi får se lite där. För jag tror att de kommer att göra jävligt bra här. Så man kanske kör Diwara och Dahlin. Vi får se lite hur jag tänker där. Men än så länge kommer jag hålla mig ganska avvaktande. Och fortsatt köra på de här 2 i mål där. Galle kommer ju få ta över Degerforskassen nu när Diwara kanske lämnar. Så, men vi rullar väl in och ser vilka poäng. Nu har jag gått en liten annan ordning här. Men vi kan kolla poängen och vilka pilar. Vi ser att jag har, ja, majoriteten gröna i alla fall, har gått upp till 6:e plats i Gracie-ligan. Vi ska gå in och se topp 10 snart. Sen har vi en AIK där jag har minus, eller röd pil. Och totalt ser det väldigt bra ut också. Och sen, ja, det ser väl ändå helt okej ut. Nu kollar vi topp 10 och här har vi den. Och fortsatt en Victor Larsson på ledning. Det är väl kul för han, men jag kommer sakta men säkert efter det. Det kan jag lova dig. Så ja, ser väldigt intressant ut. Jag har tagit ikapp lite poäng i alla fall där i toppen. Såg ganska illa ett tag under omgången, men sen gjorde Adegbenro mål. Milosevic hade jag på bänken, och eftersom inte Hamad kom till spel så kom han in istället, vilket gjorde att jag fick poäng då. Så det såg mörkt ut där ett tag, men jag jobbar mig uppåt lite där. Och ja, ni ser ju att upp till tredje plats är det 4 poäng för att gå upp till ledning. Så det är så jäkla jämnt i den här. Det är Victor Larsson som har dragit ifrån ganska mycket nu. Men vi får se lite om vi kan hinna eller komma i kappan. Så skulle vara kul att se det. Men ja, tankar, funderingar nästa omgång. Vi får se lite. Transferfönstret stänger idag. Det jag hoppas på. Det skulle vara jävligt kul med Martin Olsson till Malmö. Jag tror att det skulle gynna. Jag tror jag kommer köra Vittri mot Martin Olsson då. Sa jag Martin Larsson innan? Kanske jag gjorde. Men Martin Olsson i alla fall. Kommer jag kanske ta in han och sådär. Vi får se lite hur jag tänker. AIK hoppas jag får in en offensiv kraft. Nu har jag 3 AIK-spelare, så kanske blir tufft. Men vi får se lite vad som händer med vilka nyförvärv som kommer. Och om Diwara går till Malmö så blir det lite andra bullar där så att säga. Så det ska bli kul att se vad som händer i slutet av dagen här. Och för att tacka jättemycket för att kolla på den här videon. Glöm inte att skriva och kommentera hur det gick för dig. Och vad du ska göra för biten. Eller vad du tycker jag ska göra för biten nu när Vittri ska bort. Ska jag köra en billig mittback och kanske fylla ut mittfältet till en dyrare. Eller ska jag fortsätta köra på en dyr back som Martin Olsson eller Larsson eller whatever liksom. Kommentera jättegärna i det, så får jag tacka så jättemycket för att kolla på videon. Glöm inte att gilla, prenumerera, ta hand om varandra, så hörs vi nästa. Bye. We'll be right back.